svenskar och alkohol, ni blir jävligt dräggiga när ni dricker alltså. Och en annan grej som är lustig, det är så här, hur svenskar försöker truga på en alkohol fast man inte vill ha. Jag kan sen naturligt umgås och vara lite crazy, nej, fast jag inte dricker, men det är på något sätt som att det accepteras inte. Nej, välkommen. Kan du inte ta en då? Nej, gud vad tråkig du är.